Hej, jag heter Lakson Chikutu och jag ska prata om fördelar och nackdelar med kommunikation i sociala medier. Den digitala kommunikationen är det man använder sig mest av idag. Det är allt från e-mail, telefonsamtal, sms och internet. Tills tekniken går snabbt fram och ändrar sig hela tiden. Vårt sätt att kommunicera med varandra på sociala medier, forum och bloggar är också digital kommunikation som också är väldigt populära idag. Men den digitala kommunikationen gör att man blir bunden till den och att man alltid kollar i telefon eller kollar på e-mail på datorn. Fördelar är att man lättare kan få ta på en person i telefon eller söka telefonnummer på internet. Man kan ringa vad man än är och söka på internet. Vad man vill om man bara är kopplad. Man kan prata med människor i hela världen på ett enklare sätt. Det är lättare att hitta fakta. Förut fick vi leta fakta i uppslagsböcker. Barn kan använda olika program för att lättare lära sig saker i skolan. Man kan så kallade videosamtal ha möte med människor som finns längre bort genom att kommunicera genom tv eller data. Man kan enklare kommunicera med andra. Tänk på de blyga människor. Blyga personer kanske är lättare att ta kontakt med andra genom internet, så kallad internet dating idag. Barn kan videospela sig själva, klippa, lägga på ljud. Genom att leka med varandra, möjligheterna är enorma. Det finns också dataspel och PlayStation som man kan spela med varandra eller med andra från sitt eget hem och de är hemma hos sig. Nackdelar, det är aldrig kunna koppla och kunna vara svår att nå. Som för när det inte fanns mobiler kunde man gå hemifrån och vara omöjlig att nå. Om man ville ha det så, all fakta på internet är inte sant. Människor med till exempel låg utbildning och de som inte är källkritiska kan luras till att tro på osanningar. Mycket mobbning, rasism finns ute på internet. Människor som får att säga saker personligen kan säga vad som helst ute på nätet. Folk kan etiska och hoka människor att döda, bränna flyktings förläggningar och skriva ut namn på misstänka innan ens det varit en rätt gång. Mobbning av barn följer med barnet hem eftersom det fortsätter i mobil och på sociala medier. Läs förstå älsen blir sämre när barnet heller läser bloggar än böcker. Speciella forum säljs vapen och knark och andra varor ut till salu kan köpas till de som är intresserade. Mer information på era till Lakson Chikutu. Tack.